Det är en märklig känsla att vakna upp på morgonen i Halmstad och veta att hela stadens fokus ligger på vår premiär. Det är samma nerver för en premiär fast man har gjort det över halva sitt liv. Dessutom blir fokuset på en som person totalt förändrat när man studsar in på konsertområdet likt Fantomen. Som en vanlig man, och på eftermiddagen är man rockstjärna. Och det är arrangerade böten och fotografering med fansen. Ritualen har blivit att vi inte säger någonting till varandra nästan. Om du tänker dig dödsstjärnan i Stjärnornas krig. Du vet, alla de här strålarna som blir en och sen utplånar planeten där. Så är vi. I år spikade Filip och Fredrik på vår öppningsfilm och de har ju som vanligt en energi som 2 dopade 100-meterslöpare. Då, Fredrik, dags att presentera kvällens huvudattraktion bit för bit. Vi börjar med Micke Syd tycker jag. Har kört mycket lastbil, har fått den här perfekt. Har han kört mycket lastbil? Ja, det tror jag. Han ser ut som att han har en lastbilschaufförs kulmage-aura. Han är en härlig man, Micke Syd. Han är väldigt medial och sådär. Jag tror han är gruppens stora spelevink. Per Gessle, som ju är up there med Evert Taube kanske? Ja, uttolkare av Sverige med då, eller? Ja, uttolkare av Sverige och även som det kommer skrivas, han kommer finnas med i historieböckerna. Sen då, Göran Fritzson, tydlig back-office-aura. Har man problem med sin dator i gyllene tid, då ringer man Göran Fritzson. Och hur låter då hans ringsignal? Ja, det är givetvis en farfisa-aurie. Ja. Och sen då, Mats MP Persson då. Ja, det är lite av en favorit för oss. Jag älskar honom. Skicklig gitarrspelare. Han har ju en jag jobbar med händerna-aura. Och sist men inte minst, Sveriges snyggaste kille, 82, Anders Helin då. Han är väl den mest urbana i gänget, eller? Ja, han känns som en man som aldrig egentligen vill lämna kaféerna. Där han sitter och käkar svåra mackor. Mackor med liksom pata negra, skinka på och sådär. Nu tror jag att det låter någonting backstage. Det verkar som att det händer. Reser upp nu, kära publik, från era picknickfiltar. Och gör er redo för sommarens stora uttolkare. Mina damer och herrar. Gyllene Tider! Sommarnatt blev sommardag. Att ville aktivera min tro. Att ville höra gräset gro. För hela året har jag väntat på. Vindarna är varma då. Det finns några specifika fantastiska från, jag tror de är från Sydamerika någonstans. De följer oss hela turnén. If I have to say something about them, is the happiness that the music brings to me. I mean, I listen to them and I get a big smile in my face and I can't stop smiling. I've liked them for like 20 years now. I've studied Swedish for a couple of months, so and I do get to know the lyrics of the songs. It also reminds me of the summer, and it's always fun to come to the concerts. They're really a great band, and it's a shame that they don't sing in English and go around the world, because they are really good. I remember when Juni Juli Augusti first came out, that I was kind of listening to the EP all the time, and nobody really knew what I was singing back then, because I was singing Swedish. And not many people in Argentina just spoke Swedish. I think I ask him so many things, and I don't know, just keep on talking all day long.
premiären i Halmstad var ju superbra. Det var väl den bästa premiären som jag har varit med på. Jag tror det är den bästa premiär vi har gjort någon gång. På allting, alltså på produktion och på hur det lät och på hur vi lät. I stort sett, alla tyckte det var asbra. Det var lite märklig publik. De håller på med sina jävla telefoner och fipplar hela tiden. De är liksom inte med riktigt. För oss på scenen så känns det som de är lite frånvarande, för det blir inte samma känsla som när du står verkligen och tittar på gigget. Och det är lite synd faktiskt. Jag tror att Gyllene Tider har i Sverige säkert största publik som spänner över så många generationer. Och nu är det ju 9 år sedan sist och vi har ännu en sommar framför oss med slutsålda arenor. Vi åker på olika sätt. Micke och Göran åker med husbil. I natt så kör vi direkt efter gigget. Kör vi 10 mil och ska vaska guld imorgon. Guldet det glimmar. Nu är det här säkert lite på grund av ålder. För hade du frågat mig samma fråga, jag hade gjort samma grej när jag var 20. Åkt husbil med någon annan än bandet. Då hade inte det varit kul. Men nu kan jag säga att det är nog det bästa sättet jag har turnerat på någonsin. En rysk buss hade en förare som hade druckit en halv liter vodka och körde om mig på ett sätt som både en spark på pungen för så hade det gått bra. Ja, det är lite risky att åka med honom. Du vet ju, han cross-trainar och sådär. Helt plötsligt var han ju bara slut sådär. Och det, framför ratten, det är ingenting jag vill vara med om. Jag är ju en stor och berömd campare, som du vet. Så att jag har ju funderat väldigt mycket på om jag skulle göra det i år. Men tiden räcker inte till allt. Annars hade jag jättegärna hängt på campingplatsen. Sommarvårdighet. Kom och lek en sommarlek. Lev ditt liv i en tid som brinner, som lockar, stanna i natt. Sommartiden, sommartiden. Ge mig din hunger, ge mig din hand. Ge mig allt du vet och allt du kan. Sommartiden, sommartiden. Läppar mot läppar, två hjärtan i brand. Som i sommartiden. Du var där. Ta mig till en annan värld. Sommartiden. Sommartider, hej hej. Sommartider, hej hej. Sommartider och sommartider. De sprider glädje. Och så tycker jag att det känns väldigt mycket 80-tal över dem. Så, med synt och allt det där. Goa minnen och en jävligt positiv inställning till livet i övrigt. Jag tycker faktiskt han är trummisen Micke, för att jag tycker om trummisar. Jag ser mycket på trummisar, därför tycker jag han är bra då. I historieböckerna om 100 år kommer det att stå. De kom, de sågs, de rockade,
De spred glädje och de var snygga. Popband från Halmstad med lättillgängliga låtar och underfundiga texter. Illa klätt popband från Halmstad som hade stora framgångar från 70 till 2040. Snärtiga frisyrer. Om någon hade sagt till mig 2004 att du ska få spela på Ullevi en gång till i ditt liv, grabbhalva, så hade jag ju aldrig trott på det. Men, jag säger som Gunde, ingenting är omöjligt. Alltså Ullevi slog allt som jag har hört hittills. Jag tyckte de hade sån enorm spelglädje i Ullevi, tyckte jag. Och det var väl allt folket, klart. Det blir ju så. När man ser så många vackert väder. Och, de kanske är lite mer showsfria, alltså de är inte så nervösa som de var innan, skulle jag gissa på. Ullevi är ju alltid liksom Ullevi på något sätt. Det är något magiskt att gå på scenen där. Det är som att klättra upp en stor bergväg och när du väl ser ut över toppen så är det Grand Canyon. Det är oförglömligt. Ingenting är som det ska, likadan från dag till dag. Allting följer samma mönster, ser på stan ifrån mitt fönster. Människor på rad i kö, äta, jobba, sova, dö. Och tar en tyst minut och går ut och fiskar. En chans att andas in, andas ut. När man läser filosofer, letar mellan gamla strofer. Tror man lever annorlunda 16, 17, 1800. Men mycket så mitt hjärta svider, samma sak i alla tider. Och tar en tyst minut och går ut och fiskar. En chans att andas in, andas ut. En chans att andas in. Ingenting är som det ska, likadan från dag till dag. Eller hur? Alla säljer samma tjänster, människor till höger, vänster. Jag kan vara så ett frö, ge ett råd, ta ditt spö. Och ta en tyst minut, låt oss fiska, friska, friska. En chans att andas in. Ja, jag går och fiskar. Och tar
En medlem från Gyllene Tider på en öde ö med mig en hel vecka, det är ju faktiskt ganska svårtänkt. En vecka? Ja. Jag vet faktiskt inte. Så skulle jag välja Per och så skulle vi prata om livet. Jag skulle bara vilja se vad som hände. Eftersom vi ser, tror jag, på livet på lite olika sätt. Det skulle vara intressant. Ja, vi hade nog pratat om det mesta. Vi har inte alls olika åsikter tycker jag. Det är mest han som inte tycker som jag. Per, han skulle man kunna prata om konst och sånt här. Kulturellt intressanta saker. Anders är ju väldigt intresserad av historia och varför vi finns på planeten och allt sånt där. MP är lite mer... han gillar att borra sig genom tunnlar och sånt. Det hade varit kul att umgås med Anders Helin faktiskt. Det hade varit roligt. Vi umgås ganska sällan, vi har mycket gemensamma intressen. Jag tar med mig MP. För att han är en underfundig och klurig människa som har mycket att berätta och prata om. Göran blev väl mest lite mer tyngre kanske efter några glas vin i kroppen än vad han är normalt. Det var bra redan från första spelningen så där, men det blir mer och mer avslappnat och det blir mer och mer, man hittar liksom små grejer i varje låt så där, som känns bra, så det blir mer och mer homogent allting. Jag ville aktivera min tro. Jag ville höra gräset gro. För hela året har jag väntat på juli, augusti. Vindarna blir varma då. Nu för tiden är det ganska mycket tillbakablickar. Man pratar om hur man kommer till en stad. Och fan, här har vi varit förut. Eller, ja just det, jag kommer ihåg den här folkparken då, 2 mil här utanför. Så man pratar liksom om olika saker som har hänt. Vi lever i olika sorters liv samtidigt som att vi har fått lite mer distans till allting. Det är ganska enkelt nu för tiden. I'm the love shit. Jag vet när jag träffade Micke Syd här nu så sa han: Fan Olsson, trodde du det den gången att du 37 år senare skulle stå i Karlstad och se dem igen? Nej, jag trodde mycket på er, sa jag, men jag trodde faktiskt inte att jag 37 år senare skulle se er igen. Att det skulle vara större än någonsin. Det är ju häftigt. Vi har känt varandra rätt länge, men vi är ju rätt ovanliga kompisar för vi träffas aldrig. Men grundkänslan är ju rätt samma. Det är ju det som binder oss ihop liksom. Äldst kör störst. Varför har du ställt bussen eller husbilen så snett? Jag har blivit lite äldre och lite tryggare. Det är inga stora egon egentligen som är i vägen, som det kanske var förr. Det är därför det fungerar fortfarande mellan oss. Alla har lärt sig att acceptera ens egenheter och egenskaper. Man vet om en person är på ett visst sätt någon dag så vet man besvär och ställer inte de frågorna. Liksom. Jo, det är klart att man har olika ståndpunkter och olika vinklar på hur man ser på saker och ting. Men det blir intressanta diskussioner då. Ja, det är fortfarande både brudar och politik. I alla fall när Anders är i samma rum. Gammal damm och se tillbaka. Man tar fyr, ton för ton i mitt rum. Just på hur vi möttes i en vrå på ett diskotek. 85, kanske 82. Du var söt i lockigt hår. Susanne, det blir så här ibland när jag gräver bland gammal damm och flyr tillbaka. Man blir liv, man tar fyr, ta en chans, får åka ambulans.
som svar han har det tur att du finns kvar här hos mig. Annars hade jag nog ägnat all min tid åt dig. Jag hade letat efter dig. Jag hade letat efter en vän. Värd att leta efter. Manlig man tar fyr. Man blir kär. Och man blir så här. Man tar fyr. Man blir kär. Och man blir så här. Man blir kär. Och man blir så här. Det var det mest festandet som jag har gjort. Drack något glas vin. Det är så hårt som det blir. 2 glas vin så stupar man i säng. Så det är inget röj direkt. Ja, det blir en liten sittning. Men det är bra när man stänger klockan 1. Då vet man att man ska gå och lägga sig. Nej, jag tyckte det var en bland de bättre. Det var helt fantastiskt, tyckte jag. Det var bra väder. Vi var i högform. Framförallt publiken var i högform. Nu när jag såg vår produktion på Gyllene Tider-turnén så var det väldigt mycket närbilder på Göran på den stora screenen bakom scenen. Så jag sa till dem, du måste ha det svart nagellack så att det blir, för den här fingret är så mycket i närbild. Det blev väldigt effektfullt med svart nagellack mot de vita tangenterna. Och det är ju väldigt stora fingrar jag har på storbildsskärmarna så att därför blir det extra häftigt. Vi har ju bara gjort kanonspelningar känns det som. Det händer liksom inga konstiga grejer och vi är tajta och det låter bra och alla är liksom nöjda och glada. Det är fantastiskt roligt. Bara stöta på, det är alla människors rätt att bara göra så. Men det är så svårt att säga till någon vad man egentligen tycker och tänker om någon. Det blir mest en massa prat och plugget och pop. Och vi är såklart, jag vill känna din kropp emot mig. Pulsen slå, din mun sätts emot mig. Hjärtat snabbar på. Jag ser på dig och du ser på mig. Jag säger ja, jag vill ha dig. Jag vill känna din kropp emot mig. Jag tror att essensen med Gyllene Tider är låtarna. Det är en hitkavalkad som sträcker sig över generationer. Jag tror att de inte turnerar särskilt ofta, att de inte finns emellan de här turnéerna. Plus att givetvis att de har över 2 generationer nu. Kanske snart 3 generationer. Precis som de andra kompisarna som säljer ut arenor. Stones, Bruce, Metallica. Pers framgångar vid sidan av Gyllene Tider tror jag också hjälper till. Och framför allt tycker jag när man går runt, det är en sån enorm glädje. Det är en spelglädje från scenen. Det är ett låtmaterial som folk känner igen sig i och folk har kul och blir glada. Jag ser på dig, du ser på mig. Jag säger ja, jag vill ha dig. Jag vill känna din kropp emot mig. När vi två blir ett. När vi två blir ett. När vi två blir ett. Okej, Skövde. Visa vad ni kan. Är ni med? 1, 2. Jag vill.
vi turnerar ju väldigt sällan, och när vi spelar så spelar vi ju de låtarna som vi vet folk älskar och som har betytt mycket för människor. Och det handlar ju mest om att komma tillbaks till det som är vår storhet och det som vi är väldigt, väldigt duktiga på. Det är den här Halmstad powerpoppen som är unik för oss. Ikväll ska vi spela på Tele2-arenan och vi kommer göra arenans första gig. Det känns väldigt stort. Vi är till och med före invigningen med sådana storheter som Kent, Winnerbäck, Robin. Och det känns ju väldigt bra på något sätt. Jag menar, jag och Göran parkerar våra husbilar utanför. Anders MP tar T-banan. Och sen går vi bara in och inviger, rockar och äger stället. Ja, nu är det dags att välta Stockholm, är ni med? Så nära som du är. Ljudet av ett hjärta, ge mig ljudet av ett annat hjärta. Kom och kom, kom och kommunicera. Kom och kom lite mera, kom och kom lite mer. Ville bara hålla om dig och var alldeles intill. Ville bara känna känslan av att finnas till. Jag är befälld av någon ung och väl. It's here! Ljudet av ett hjärta behöver ljudet av ett annat hjärta. En annan människa är så nära som du är. Ljudet av ett hjärta ger mig ljudet av ett annat hjärta. Kom, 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 kommunicera. Kom och kom lite mera. Kom och kom lite mer. Ljudet av ett annat hjärta. Känna smaken av någon annan. Ljuset i två andra ögon. Värme från en andlig hand. Det var ett av våra bästa gig någonsin faktiskt. Det var helt otroligt. Alla var superladdade. Och sen är det ju faktiskt helt omöjligt att gå fel med en sån publik. Det var helt fantastisk respons. Det var en otrolig kärlek och positiv energi i hela lokalen. Vi har jobbat mycket med vårt sound utåt och det som är problem just på den arenan är ju att vi var första bandet som spelade så man har liksom inga referenser att gå på så vi fick ju chanser liksom. Ljudet av ett hjärta ger mig ljudet av ett annat hjärta. Kom och kom, kom, kommunicera. Kom och kom lite mera. Kom och kom lite mer. Kom och kom och kom och kom och kom och kom lite mer. Kom och kom och kom och kom och kom och kom och kom lite mer.
Ja, det har varit en jättefin sommar. Vi har gjort jättemycket kul grejer och besökt ställen som vi inte har varit på tidigare. Det har inte så mycket plats. Funkat jättebra med barn och hund. Och super. Bästa sättet att turnera på. Fritzson och jag är inte samma planetsystem vad det gäller husbilen. Och ändå har jag den största. Vi ska skicka bussen om en riktig klubba går. Så ska nog lite vårterminerna innan. Det är svårt att beskriva sin egen humor. Jag skrattar ofta när ingen annan skrattar. Prickiga minnen. Det blir väldigt roligt. Nästan tramsigt ibland. Men jag gillar Seinfeld till exempel. Tycker det är lite lysande skrivet. Och Woody Allens film är ju fantastiska. Han blandar ju det djupaste djupa med det flamsigaste flamsiga. Och det är precis. Det är väl kanske han är väl den som är kanske närmast mig, tror jag. Pers humor han är oerhört snabb. Väldigt mycket slapstick-humor är det ju förstås. Och väldigt mycket sådana grejer. Vi har skrattat väldigt mycket under de här, sen 85. I mitt arbete så använder jag mig ganska mycket av tunga funderingar emellanåt. Men samtidigt kan det bli, rimmar man Hembrandt och Rembrandt. Så det är jag i ett nötskal. Tack och lov fått en son som hänger med på mina. Han har skrattat ungefär samma saker. Men jag är ingen sån här practical joker som håller på och utsätter folk för eller salsbetet och sånt. Jag tror att jag är en sån person som jag är ganska försiktig inför människor som inte jag känner. Men jag öppnar upp väldigt mycket när jag är med folk som jag gillar och trivs med och känner mig. Så jag tror att jag är ganska on eller off. Vad skrattar vi åt? En del av de gamla skämten skrattar vi åt. De funkar ju. En del funkar att recyclas. Vi skrattar väl mest åt MP som drar sina Göteborgs skämt. Har du keps? Nej, men jag har hatten.
MP är väl den mest humoristiska gänget. Han går ju och ruvar på sina one-liners i veckor innan han presenterar dem. Jag kan dra ett MP-skämt. Varför är det bra att ha ett fickdolby om man är på krogen? Jo, det är bra att ha om det är någon som skulle brusa upp. Ja, det är MP ett nötskal. Han är en sån där som kan vara tyst i 45 minuter, så säger han en mening och sen säger han tyst en timme till. Det är en oerhört märklig personlighet, men han är fantastisk. Ja, det är ett humoristiskt gäng allihop. Alla är nära till skratt hela tiden. Inte minst när vi ser oss i speglarna. Det har ju varit så som det väl har varit i alla tider. Att de kör väldigt länge och sen springer alla allt vad de åker för att komma till bästa platsen. Och då är det ju så att det är inte alla som kan springa lika fort av olika anledningar. Så var det en av säkerhetsteamet som ruttnade på det helt enkelt. Så att han numrerade dem vart efter de kom. Och när det väl var insläppt så ställde de sig i led. Och sen gick de in med honom i lugn takt. Och ställde sig vart efter de hade kommit. Alla var nöjda och glada som de gjort hela tiden. We could go on and on and on, you know. It doesn't feel like this has been 90 shows already. I've done so many tours by now, like from 1996 and 2003, 2004, 2007. And I would like to show him sometimes what we are going through to have the possibility to be in front row, you know, and how we drive from A to B, from town to town, and how to plan it and. And so I don't know if he would care or something. I think maybe he would think it's quite interesting, but I'm pretty sure that he would say I would never do it this way. De var kära inom dig, en fredagsdag. De får till New York City för att göra en karriär. Dansar sig över Atlanten, en tango med kapten. Han sa, okej ladies, ni har ganska snygga ben. Men ni dansar inte lika bra som sjömän. Alalala, ni dansar inte lika bra som sjömän. Come on Tiger, visa oss hur det ska vara. Han sa, det gäller att svänga, swing som Louis sa. Dansa runt en dykarklocka, walk around the clock. Och satsa allt man har, vi gör det ganska bra. Men ni dansar inte lika bra som sjömän. Ni dansar inte lika bra som sjömän. 2, 3.
Tack för hjälpen! Vad ska vi se GT som är cocktail? Vilken fråga. Shit, jag dricker ju inte. Kan man ha nyfikenhet i en drink? Mycket passion. Några steg, definitivt kryddat väldigt mycket med passion för att annars hade inte det här blivit så bra. Glädje, många procent också. Adrenalin kan ju vara grymt. Alltså, ja, fan 50-60%. Sex finns ju där, tuffa lite, men det är ju liksom, det är mer på ett trevligt sätt liksom. Får jag lov att kyssa kanske? Lite mer sådär än jag ska välta dig baby. Jag måste bättre på mitt rykte. Jag har ett partytrick. Alltså, om man har citron eller någonting kan man påverka sina spottkörtlar så kan man liksom... Ja, det var en sån här grej jag upptäckte biologin i sexan. Det har varit ett partytrick sedan dess. Inte, det är som det brukar. De har skött sig också. Det är okej. De har väl provat på lite och dricka lite så, men det har ju inte hänt några sådana här som tidningarna frossar i, utan de har verkligen skött sig. Vi har nog aldrig varit några riktiga festprissar faktiskt, men jag menar, jag dricker ju inte alls. Men jag vet ju att Göran och Empa Anders har ju tagit några glas vin eller öl innan giget. Och det är ju rock. Nej, fy fan. Idag ska vi göra bort oss. Ja, det blir så sällan nu för tiden. Det var mest när man var 17-18 år. Och det syns ju på gamla filmer och parkliv hur vild man var då. Det är ett hjärta som log och viska. Här är värme. Kom och sätt dig. Men bränn dig inte, för här är varmare än betong.
Ja, vad det gäller det här med positiv energi och allt som händer under en spelning och en turné. Vi får gå upp och få ta emot en massa kärlek och vi får ge en massa kärlek om man nu kan se det som det. Det är det här sättet att leva på. Att möta människor, alltså i vår lilla cirkus kan man säga, som jag tycker om. Alltså det här är verkligen ett sätt att leva. Tjej och jag är inte alls ute efter bråk. Vi två helt normala borde bara ett bråk. För tjej och jag har eget språk. Tjej och jag har eget språk. Ba, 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 ba. Och säger na, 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 na. Jag svarar. Ja, det kan finnas en abstinens efter att vara i den här energi som vi skapar tillsammans på scen som fantastiskt nog blir bättre och bättre, vilket i sig är helt grymt att det funkar. Att vi är mer på tå nu än vad vi var för 9 år sedan. Och vi är på tå som vi var när vi var 20, men med en helt annan tyngd liksom. Mer bly i fötterna på något konstigt. Eget språk. Göran Fritzson. Man är ju så inne och så uppe i detta så att man får en viss abstinens av det. Det blir lite konstigt. Man varje kväll står och får det här energipåslaget som människor ger. Det är ju en lyx, en tillvaro som är nästan obeskrivligt och omöjligt att förklara hur fantastiskt det är. Och se, wow, wow, wow. Jag svarar, tänk det finns miljoner som inte förstår varann i vårt land. Tack för hjälpen! Per-Håkan Gessle, Skövde. Det enda jag skulle vilja om jag fick göra någonting och leka lite gudomlig, det var att kunna samla in all den här energin. Och så ha den med sig hemma i någon liten skön flaska som man känner att nu skulle jag behöva lite utav det. Så tar vi det. Hör du sången de spelar på radion? Varje ord verkar handla om dig. Jag gillar det här livet. Jag gillar... det är en fantastisk upplevelse att få vara med om det som jag har fått vara med om. Att ha i princip en hel värld som uppskattar ens musik och älskar de låtar man har skrivit. Och man får stå på scen och få den här enorma positiva energin från folk över hela planeten. Så man får nypa sig i armen faktiskt. Här kommer kung av sand. Här kommer kungen av ingentingar. Här kommer kung av sand. Här kommer kungen av ingentingar. Såg din ande hon vandra vid vattnet. Hennes fot
Alltså jag skulle typ vilja vara med i deras musikvideo eller någonting och typ sjunga med dem. Eller typ såhär, så jag kör typ karaoke eller någonting med dem. Jag skulle nog mer försöka lära känna dem. Gå runt i Halmstad och få höra om hans låtar och gå runt vid Norreport och sådana grejer. Få uppleva hans låttexter. Stå på scen med dem. Nej, jag skulle bjuda hem dem till Åland och fara ut och fiska med dem. Att de får komma ut på vattnet. Oj, jösses. Äventyr. Forspaddling eller typ äventyrande eller någonting. Ja, jag tror att jag bara skulle vilja mysa. Precis, där Gessles, han har väl hotell där nere och så. Ja visst, det var det där borta, ja. Det skulle vara jättekul. Jag skulle vilja se hur han jobbar. Till exempel en dag i studion. Eller en dag, jag vet inte, när han sitter i gräsmattan på tåget eller i bilen och funderar på en ny låt och kanske spelar in i sin mobil. Alltså se den kreativa processen, hur en låt blir till. Tidig söndag morgon, bara tuppen var mer vaken än jag. Där han satt på sitt torn och undrade om allt var som det ska. Halmstads gator, de låg tomma bredvid. Jag hade ingenting att hämta mer. Jag måste hitta henne om hon finns och andas och är. För jag vill ha den där. Jag vill ha den där flickan igen. Kom bort och sång dubi-dubi-danda. Dubi-dubi-dando. Dubi-dubi-danda. Dubi-dubi-dando. Dubi-dubi-danda. Många tror att jag sitter hemma hela dagarna och skriver låtar. Det gör jag ju inte. Jag jobbar nästan bara när jag jobbar bara när jag har ett projekt på gång och är motiverad för det projektet. Det är, så fort jag visste vi skulle göra en Gyllene Tider-plats så satt jag direkt igång och skrev låtar till Gyllene Tider. Det tog ju några månader. Men hade inte det blivit av hade de här låtarna aldrig blivit skrivna. Så det är någonting som ska ut ur mitt system på något sätt. Så jag är bara glad att så länge det är så. Han gör ju sitt livs turné, han spelar ju som en gud och han tycker det här är så jättekul. Och det syns verkligen på honom, han bara exploderar. Hans professionalism, hans kunnande i liksom grädde på moset på allt det här. De är över nu. Det är över nu. Men jag kommer ihåg alla dagar med dig, de är över nu. Här är ett bom, bom, bom som backar för dig, det är över nu. Men jag kommer ihåg alla stunder med dig, de är över nu. Här är ett bom, bom, bom som kallar för dig, det är över nu.
Alltså, när man har gillat band som man var 11 år och så här fanatisk som vi ändå har gjort, då är det ju hela ens liv. Allt från 11-årsåldern till 40-plussarna vi är idag. Så att det är ju allt som har hänt, både roligt och de har varit med oss i allt. Ja. Detta är deras språk. Det är en del av våran backdrop som vi har klippt upp i 30 delar. Det ska de mest dedikerade fansen få. Hon har ju varit hela, det vet ni. Det är helt fantastiskt. Jag sa att jag inte skulle bli emotionell idag, men nu blev jag ju det. Vi har ju massa härliga hardcore-fans från hela världen och Sverige och allt möjligt som åker med och ser många gig, och några av dem åker och ser alla gig, vilket är både roligt och lite hjärtevärmande. Det finns bara du. Jag vill inte tänka på refrängen nu. Det får inte ta slut. Jag vill inte tänka på refrängen nu. Höll mig i din hand, men ditt hjärta var någon annanstans. Jag var ett dåligt substitut. Det finns bara du. Jag vill inte tänka på refrängen nu, men det får inte ta slut. Jag vill inte tänka på refrängen nu. Just den här grejen att man blir uppskattad och älskad för den man är och den man står för. Och jag tror att det är skälet varför Mick Jagger aldrig slutar. Det är inte för att han behöver tjäna mer pengar, utan det är för att den kicken han får när han står där framme och möts av 20 000 som är med på Gimme Shelter. Liksom. Det är ju inget slår där. Liksom. Det är skönt. Jag tycker det är skönt att det är klart nu. Även om det är lite vemodigt så är det ändå skönt. Alltså vi finns inte, vi träffas nu under ett år och repar inte så mycket, men vi går upp och spelar och vi gör det med en självklarhet och vi gör det med en tyngd och ändå med en lätthet och väldigt avslappnat. Och jag tycker det är att det bara funkar. Festen är slut för länge sedan. Nu är det slut. Gud vad bra. Vilket bra sista gig. Det brukar aldrig bli bra. Jag ska börja jobba på tisdag. Med Tågdagarna-projektet. Jag är det sista där inför det. Det känns lite tomt och lite snabbt avslut. Naturligtvis så kommer man att
landar lite klumpigt tror jag efter en sån här sväng. Men så har det varit de 2 föregående turneringarna. Det är en liten saknad över någonting. Det känns som ett uppslitande skilsmässa. Nöjd, tacksam, stolt. Det är för jävla bra alltså. Shit. Nej, jag är bara tacksam. Syd over and out. Nu har vi ju då avsiktligt valt att sluta spellistan med Dags att tänka på refrängen och När alla vänner gått hem. De låter dem bli nästan som en psalm på slutet, liksom en sorts eftertänksamhet till hela konserten. Jag tycker det är skönt att sluta så. För att man har fått en sån himla härlig dos av eufori då i 90 minuter, så det kan vara skönt att bara få en liten tyngd med sig hem.